ett scenkonstverk om... Ska vi bara säga, jag tänkte att vi skulle säga vilka vi var. Hej! Ja. men det kan vara det. Rasmus Lindgren heter jag och är med i Hemsjuka och är medskapare. Och jag heter Sandra, jag är också med i Hemsjuka, medskapare. Ja, och nu ska vi säga... Vad är det vi håller på med? Vad håller vi på med? Ja. Håller vi på med? Vi vet, vi har ingen aning. Ett scenkonstverk om vad är hemma. Hemlängtan och hemlängtans historia och vad man längtar till som människa. Både platser och stämningar och andra människor. Det fanns en sjukdom som hette nostalgia. 1600-talet till 1800-talet ungefär. Mm. Jag har gått in lite i den sjukdomen. Alltså allvarlig hemlängtan. Varför ska man komma och titta på det här? För vi pratar om och spelar upp situationer som, där deras minnen och deras erfarenheter behövs. Om man ibland inte känner sig så behövd när man går på teater så kan man komma till Hemsjuka. För det är ja, som man gör. Ja, känna sig hemma lite, tänker jag.